Hej och välkomna till Sportlovsstudion. Ja. Med syndromet. Ja visst. Det är vi. Det här är ju Lisa. Och det här är ju Mattias. Ja visst. Och idag har vi ju väldigt speciella gäster. Ja, det ska bli väldigt spännande att prata med dem. Vi ska inte säga för mycket nu innan, men det kommer bli lite musik, lokal musik och lokala kulturpersonligheter. Ja visst. Kanske lite snö, vem vet. Exakt, och det är ju speciellt för Karlshamn vi sänder idag. Så att, ja, vi sätter väl igång. Thank you.
Vi skulle egentligen åkt runt till alla fritidsgårdar i länet på den här turnén. Men av förklarliga skäl så blev det inte så. Men vi har något som är nästan lika bra. Eller hur? Ja visst, vi har snackat med en fritidsledare från Annexet. Vi tittar på det. Ja, men välkommen hit till oss. Vad kul att du kunde vara med. Tack så mycket. Vi ska ju, hade ju tänkt vara på en fritidsgårdsturné. Det var ju så det här började, det här videoprojektet. Och du jobbar ju på en av fritidsgårdarna. Kan du berätta lite mer om den? Ja, det är ju Annexet som den heter då. Är en fritidsgård som ligger i centrala Karlshamn. Hit kan ungdomar från årskurs 6, 13 år kan man säga då, upp till 21 år hänga, vara med i olika projekt. Helger har vi öppet. Inriktning lite musik. Vi har lite inriktning fiske. Vi är 6 personal som jobbar här. Alla är utbildade fritidsledare. Vi, jag och Mattias i syndromet, vi är väldigt intresserade av kreativitet och liksom hur det kan ta sig uttryck. Så att vi tänker, vad har ni för kreativ verksamhet med deltagarna på Annexet? Så att ni hade lite musik och sådär. Ja, absolut. Vi har lite musik. Vi har en studio och en replokal som sagt. Och där det är en som egentligen kan man säga är anställd, inte heltid, men vissa timmar i veckan som ska få ungdomar som är intresserade av musik eller som vill bli mer intresserade av musik ska kunna skapa sin musik både digitalt och analogt, säger man då kanske om man vill testa på instrument. Vi har också en skapa eller ateljé kan man säga, där man kan uttrycka all former av konst när det gäller pennor, målning, färger, material som man kan göra saker av. Så det är väl de två största kreativa platserna vi har inne på vår fritidsgård. Hur länge har du jobbat där som fritidsledare? Inne på Annexet har jag jobbat, det blir mitt 5:e år tror jag. Mm. Kan du se en förändring under tiden du har varit där från liksom vilken typ av kreativitet ungdomarna är intresserade av att uttrycka på den tiden? Jag skulle nog vilja dra tillbaka det ännu längre tiden om jag får göra det. Där Annexet som fritidsgård startade som en KFUM-förening i en annan lokal där det var väldigt mycket lokala band som både repade och gjorde spelningar. Man kan väl säga att Annexets verksamhet byggde på det på den tiden. Det var då den inriktningen av ungdomarna som besökte. Liksom. Sen utan att vara någon liksom, forskare eller så, men musiken har ju tagit de senaste åren en liten annan riktning så att man kan skapa sin musik digitalt istället med man hittar sina instrument in i program och man kan spela in och förvränga röst och så. Jag menar inte att det är något fel, men det gör också att vi tror jag har tappat det här analogt kreativa tror jag, för vi har betydligt mindre som spelar instrument idag. För de ungdomarna som vill lära sig musik, de vill gärna lära sig studion. Och så har det väl kanske varit hela tiden när jag har varit här eftersom jag bara har varit 5 år, men om man ser under en längre tid så är det nog den största skillnaden tycker jag, att man spelar inte så mycket instrument så längre. Ser att det här kommer av någon speciell anledning, är det tekniken eller är det något fenomen i massmedia som har gjort att det har blivit så här som du ser det? Det är klart att om man tänker på DJ-artisterna idag kanske de är betydligt fler än vad de var för kanske 10, 12, 15 år sedan. Och de unga påverkas ju mycket av idoler, de som är stora, och då kanske man vill göra likadant som dem. Och sen så tror jag det här att
du behöver inte vara expert på gitarr. Du behöver inte vara expert på trummor. Du behöver inte kunna liksom på något vis sjunga exemplariskt kanske för att du ska skapa din musik. Utan du kan hitta vägar och skapa ditt eget på något vis. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men kanske så. Det blir mer tillgängligt för alla på ett sätt. Ja, det kan man säga. Ja, absolut. Det blir lättare, tillgängligt för alla. Lättare från att man har en idé till att det blir något som är snyggt. För jag menar, när man absolut. Börjar spela i band så tar det ju liksom flera år innan det låter ens lyssningsbart. Alltså man börjar från noll. Medan nu kan man ju gå från på det, att man inte kan någonting ja, till att man har en färdig låt på 10 minuter. Ja. Alltså det är väldigt första bra. Gången man testar programmet ja. Så låter det bra. Ja, precis. Ja. Ja, lite så är det. Ja, precis som du säger, det är tillgängligheten. Ja. Men jag tänker i dagens läge och senaste året nästan, vad har ni för verksamhet nu? Ja. Just nu har vi ingen verksamhet inomhus. Vi har knappt någon verksamhet utomhus heller. Som är, eller vi har ingen utomhusverksamhet som är riktad, utan mycket av vårt arbete just nu är fältarbete, vara ute och ja, kanske hitta ungdomarna där de är och liksom snacka lite med dem eller så. Vi får liksom inte göra några stora samlingar. Sen har det ju blivit att vi har fått jobba betydligt mer digitalt med både ja, aktivitet eller uppmaningar till att ja. Så just de senaste, man kan väl säga sen jullovet har det varit ingen inne. Förra året så kom ju, man kan väl säga från april då när det började liksom komma närmare Sverige, så har vi försökt bedriva verksamhet ute så mycket som möjligt. Och det funkar ju ganska bra april till oktober, men sen kommer vintern och då blir det svårare. Och vi följer ju, vi är ju lite en Ingmans land kan man säga. Vi är inte riktigt vilka vi ska följa. Vi ska inte följa simhallarna, vi ska inte följa gymmen och vi ska inte riktigt följa skolorna, utan vi får göra riskbedömningar hela tiden på det vi ska göra. Så det, ja, som fritidsledare när man jobbar, när det största när jobbet är att träffa och liksom träffa ungdomar och skapa glädje och så här, och det får inte vi göra då, utan så det är klart att det blir väldigt speciellt. Det blir det ju. Vad har det varit för, kan du ge något exempel på de digitala verksamheterna ni har haft under det här året? Vi har haft absolut både inlägg där uppmaningar till att göra saker med kompisarna. Vi har haft livesändningar med olika tävlingar. Man ska ringa in eller om man ska bara skicka in eller helt enkelt bara liksom och få ett gott skratt hemma liksom. Vi har väl sett det som att alla är hemma. Man umgås inte med någon annan och då ska man kunna, ja, man ska kunna ja, göra någonting hemma själv på ett enkelt sätt, bara för den lilla stunden. Och sen, ja. Vad är det i liksom fritidsledarrollen som du brinner för mest? Alltså när man jobbar med ungdomar så vi kan ta ett exempel. När det kommer en hit och besöker oss fysiskt på vår mötesplats, så något som känns jätteskönt i kroppen för en som jobbar med ungdomar, det är att den personen kanske kommer hit lite låg, men när den går ifrån så är den glad och sprallig och har liksom en känsla i kroppen att jag duger precis som jag är liksom. Kreativitet hos ungdomar är med fantastiskt. När de själva liksom, istället för att vi ska liksom, ja, men ska vi köra lite diskussioner kring förra veckans händelse i tidningen liksom. Att när det kommer från ungdomarna själva, att kan vi inte göra det idag liksom? Jo, jättekul liksom. När de vill vara delaktiga och att inte liksom bli servade hela tiden. Det tycker jag är fantastiskt roligt. Vi spelade ju hos er förra året och som
de pensionärer vi nästan är, så kommer jag ihåg att vi efteråt kommenterade om just det här hur trevliga ungdomarna var. För vi var positivt överraskade av otroligt hjälpsamma. Vi fick hjälp och de frågade och pratade med oss. Är det här, vill du kommentera det här på något vis? Ja, du tänker om det är genuint liksom för alla ungdomar hela tiden eller om det är någonting... Jag tänker mer någon slags, det finns någon allmän attityd att, ja du vet, ungdomar blir värre och värre och starkare och starkare. Men det var ju inte alls den bilden vi fick, vad säger du själv? Nej. Alltså det är klart det finns de som är stökiga, absolut, men kommer man bara dem nära så är ju, alltså varje individ är ju en fantastiskt härlig människa liksom. Och de som liksom, när mycket ungdomar hänger ute på stan till exempel, det är kanske där de flesta människor möter dem, och då liksom de går runt och de kanske är högljudda eller de svänger runt eller så, men det, alltså de är ju inte farliga för det. Det är ju egentligen bara att närma sig dem och liksom hälsa eller ja, hur är det med er idag liksom. Det blir ju som sånt avstånd mellan människor som kanske då inte träffar dem eller har dem hemma och sen hela tiden eller lever tillsammans med dem i familjen, men de flesta är ju såna. Mm. Och det är klart, det finns de som man träffar. Har man jobbat 20 år som fritidsledare så det är klart att man har träffat folk som kanske inte kan förändra sig naturligtvis, men de flesta är ju underbara människor. Mm. Mm. Verkligen. Ja, och det är kanske inte någon skillnad mot någon annan ålderskategori. Nej. Nej, absolut inte. Vissa är otrevliga, vissa är inte otrevliga. Ja. Ja, men jättekul att prata med dig och hoppas verkligen att ni får öppna och sätta igång er superviktiga verksamhet snart igen. Absolut. Vi brukar avrunda med en personlig fråga. Och den är, vad ska du bli när du blir stor? Ja, precis. Den brukar jag fundera på. Men jag skulle nog bli... Jag säger nog som min far då. Jag skulle vilja bli en livsnjutare. Det var ett fantastiskt bra svar. Vilken underbar ambition. Ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Ja, tack själva. Nu ska vi lyssna på något alldeles speciellt som de kanske benämner som laxapunk. Ja. Vad kan det vara? Låter väldigt spännande. Vi tittar på Red Heart.
again. Vad var det vi precis hörde? Det var en låt som heter Her från vår senaste platta som heter Beyond the Fire. Ja. Fett. Senaste platta, det har, hur många har ni släppt? Vi har släppt två EPs. En som vi släppte nu i midsommar 2020 och en som vi släppte vid nyår 2020. Ja, vi har haft lite tid över nu. Vi började mitt i corona, alltså i pandemi. Så vi har inte funnits så mycket annat att göra. Nej, precis. Det är väldigt imponerande. Jag känner många musiker som mest har nästan lagt av. Men ni bara kör. Det gillar jag. Det är... Ja, man har inte så mycket annat att göra. Man får ju alltid inställt så att man är, sitter ju här och får utnyttja situationen lite. Ja. Ja, precis. Ja, men om vi börjar någonstans hur ni kom till överhuvudtaget som band. Hur gick det här till? Uff, det är en lång historia. Det började med att jag spelade med en annan som inte är med längre. Som, ja. När var detta? Det var i 2019. Ja, sen så... Det var ett krångligt start. Men sen så joinade Ville här. Och först spelade han bas och spelade han piano. Sen så nu spelade han gitarr. Sen så, efter det så började Sten spela med en av mina kompisar. Och då så... Och då kom jag in på deras... band med trummor. Jag spelade med honom. Sen så skulle vi ha ett gig och vara ett fullt band. Så vi skulle spela på ett ställe som heter Kul Ljud i Mörrum. Som är rätt... Alltså det är en slags tradition. Ja, det var det. Och då så hade vi för få bandmedlemmar som jag nämnde innan. Och då så tänkte jag, ja men det är väl bra för att slå ihop banden då. Så får man liksom ta... Och då så började vi. Sen så lämnade vissa. Sen så stannade vissa kvar. Och då så... Du och jag var kvar i slutet efter spelrollen. Ja, eller du lämnade också där. Ja, du kunde inte vara med från början för du skulle på något. Ja, du skulle säga tal och Göteborg. Så du kunde inte vara med ändå. Så det blev bara jag och Stenis då. Så vi spelade bas och trummor. Sen så hade vi en annan som vi fick låna och sjunga då. I Nöjeskompaniet. Och lite gitarr och ja, synt. Stort tack till dem. Stort tack. Sen så började vi spela efter igen. Jag tjatade lite på Wille här och att han skulle vara med igen. Och i slutet så gav han efter. Jag tror att han gillade rätt mycket nu. Ja, det är inget ångra. Bästa beslutet. Ja, jag känner lite samma faktiskt. Vi har väldigt kul i alla fall. Det är det viktigaste. Ja, så är det. Verkligen. Jag tycker det är väldigt fint att du sjunger och spelar trummor på den här låten. Det känns, jag sjunger också och spelar trummor så det känns som att jag blir alltid glad. Det är inte jävligt. Nej, det är ju vi två och
Collins igen. Lasse Stefans, ja precis. Så att vi... Lasse Stefans. Det är ju gott sällskap. Ja, ja. Ja men det kanske inte är så normalt, men det, alltså det fungerar. Ja, och det är kul. Man kommer ihåg banden som har sett där trummisen. Som är, ja. Ert bandnamn, vad, man går tillbaka till det också. Hade ni något annat bandnamn innan det blev... Det några pinsamma förslag som man inte tog sen. Väldigt många. Just Red Hot kom min mamma på Ullared-parkeringen. Och så tänkte jag, men det lät väl rätt okej. Okay. Men innan dess så har vi... Det var Breakdown. Vi hette Breakdown, sen så var vi två band innan då vi slog ihop. Och då så hette ena bandet Ironic Mind, som vi då fick rätt mycket kritik av, att det lät nära Iron Maiden. Ja, bland annat. Ja, bland annat. Men så hette, vad hette ni? Uff. Ja, just det. Stone Cold, för de hette det, va? Han heter, vi kallar han för Stenis, han heter Samuel Stenfeldt. Ja, så det kom ju därifrån. Så. Ja. Sen så slutar vi här då, med Red Hot. Många förslag och byten, ja. Och höger och vänster. Ja. Ja, men det är ju ett skitbra. Mm, verkligen. Verkligen. Jag tänkte bara, man ser ju er tre här samspela, då undrar man ju spontant, för vi är ju bara två i vårt band, ni är ju tre, det är liksom en person till. Hur kommer ni fram till beslut i bandet? Är det någon som bestämmer lite mer, eller hur går det till? Ja, alltså vi är... Det är ju mest gemensamma beslut. Ja, vi försöker göra det så mycket som möjligt. Ja, att alla ska vi göra det här, och sen vill man ju helst ha de två andras liksom okej okay, innan man gör någonting. Ja. Typ ska den här låten heta så här eller ska heta det här? Om alla beslutar för det där, så ja, ifall, är det perfekt. Ifall den heter någonting fel så börjar ju mobba varandra lite. Så, ja, så till slut så får man ge med sig. Så, ja. Så, har ni för, nu har ni ju hunnit med väldigt mycket på en ganska kort tid. Vad har ni för framtidsplaner med band? Rock and roll. Bara spela. Bara spela ute, skriva nya låtar och sen eventuellt, liksom, eller när det här pandemin är över, att liksom börja fila på nästa släpp. Så förhoppningsvis blir det full längd. Ja, vi siktar på över 10 låtar. Ja, så. Så nästa platta. Så ett fullt album. Vi får planera på att göra det sommaren 22. Det ska vara lite mer välproducerat, men man får ju räkna att... Ja, för första plattan var ju liksom... Det var bara, vi kunde knappt spela, vi bara körde. Fyra demospelningar. Ja, det låter ju verkligen som en demo. Men vi som tyckte demos. Det var bra, det funkar. Ja. Då tyckte vi det var bra och ja. Tyckte väl funka fortfarande. Ja, det är ändå lite... För... Optimalt. Det är en mys att lyssna. Alltså, vi höll ändå på länge. Alltså vi är ambitiösa. Alltså när vi repade då första månaderna så var det liksom från 1 till midnatt liksom. Uff. Det var skitkul. Det var det faktiskt. Det är fortfarande skitkul. Ja, herregud. Ja, men vi har blivit lite mer lata när vi åker inte spela så. Ja, men det är nog för det är vinter och skit. Ja. Vänta bara till ut sommaren, kommer hålla på igen. Kommer hit till ett på eftermiddagen så är man hemma vid ett på natten. Ja, exakt. Vi kommer få uppleva, eller har upplevt en låt som, och kommer uppleva en annan låt som är ganska olika varandra. Hur skulle ni definiera er stil? Liksom, vad är Red Heart? Det är alltid en jobbig fråga att få. Alltså. Vi, om man säger så här, det kanske låter lite halvlamt. Men alltså, vi kallar genren vi spelar riverpunk eller river metal. För Mörmsson. Ah, okay. Jag vill kalla det för laxapunk, men jag tyckte inte om det. Nej. Jag undrar varför. Men det är ju, du kan förklara lite hur. Ja, men tänk dig ändå punkrötter liksom, det är, vi gillar att spela snabbt och det ska inte vara för komplicerade riff och sångstrukturer. Om man säger i alla fall min resa, vad jag har lyssnat på som influerat mig när jag skriver lite låtar, så det, jag började liksom med Metallica, de klassikerna. Sen så Foo Fighters också ett klassisk. Men det är lite mer, jag har gått lite mer senare jag blivit nu. Så jag har gått från Metallica till Foo Fighters. Men sen så är jag liksom sån, i alla fall jag gillar att lyssna på allt. Jag lyssnar på alltså Beatles till Slayer och sånt liksom det. Ja, men jag kan sitta och lyssna på Simple Minds i ena sekunder och sen Anthrax nästan liksom.
Så, men alltså, det är väl att vi har så pass olika låtar och en så pass blandad stil. Det är för att vi alla tre lyssnar på ganska mycket olika. Mycket olika. Så det är lätt att man tar in influenser från allt möjligt. Vi har det snabba från punk. Och vi gillar ju melodi, både i melodiska solon och sånger och sådär från det lite mer poppiga hållet. Om man säger så här, han är Sabaton, han är Metallica och och jag är lite mer alternativ rock. Ja, men jag gillar också alternativ och punk och sånt där. Det tycker jag är skithäftigt. Jag vill ju mest köra snabba och hårda låtar. Ja, det är du som gör. Så han ökar låtarna. Det är du som gör till snabbt. Men hur går det till när ni skriver era låtar? Är det som en som skriver och visar det för andra? Eller hur skapar ni det tillsammans? Det är vissa låtar gör vi alla tillsammans. Man kommer på, liksom man spelar någonting på ett rep till exempel. Och sen behöver man arbeta på det. Och sen kan det också vara att någon kommer och har skrivit en låt. Och sen så visar man hur det går till. Och sen kommer det till från det hållet. Ja, men exakt. Vi skriver, det är svårt att förklara, men alltså, vissa låtar skriver han, sen så kommer han med dem, sen så ändrar vi dem tillsammans. Så vi får det liksom till. Och sen kan man tvätta dem. Ja. Ofta är det så att han skriver texter och själva riffen och så. Jag skriver sångmelodin och han ökar takten. Eller ökar och sänker tonlåten. Ja. Han gör dem tyngre. Ja, och bättre. Sen så, ja, men det varierar. Ibland skriver jag, ibland skriver Sten, ibland skriver Ville. Alltså det, EP:n skrev jag alla. Ja. Medan den här nuvarande, eller den, vad heter den, Beyond the Fire, den var lite mer spridd. Ja. Med hur du, vilka skrev vad och sådär. Ja, det lät i alla fall väldigt bra. Jag hade verkligen sett fram emot att få spela ihop och se live. Men tills vidare får man alltså hålla sig till de streamingtjänster man har. Mm. Ja, jag tyckte det kommer bättre tider. Ja, det får vi hoppas. Då har jag kommit fram till en avslutande fråga. Det är dags att avrunda. Det går ju fort där. Och det är alltid frågar alla våra gäster som vi har haft med nu är det här. Vad ska ni bli när ni blir stora? Ni får svara var och en för sig. Ja. Jag hoppas ju på att detta med musiken går bra och att det blir rätt stora. Det är ju drömmen liksom. Det hade ju varit skitkul. Man får säga rockstjärna om det var. Ja, jag är likadan. Det här är också drömmen. Jag har ända sedan jag varit liten drömt om det. Alltså, rockstjärna är ju det, är ju det man vill. Ultimata jobbet. Men klart det är rätt svårt att få till det, men man gör vad man tycker är roligt, sen så ser man hur det urartar sig. Mm. Det hade varit roligt att kunna livna på det här. Sen det är klart att jag går ju på gymnasiet, jag går i tvåan, jag går ju teknisk linje. Så det är ifall jag har ett jobb eller får ett jobb vid sidan om, så är det väl något inom det. Mm. Det viktiga är att inte låta det vanliga jobbet ta över. Och ta nej, precis. Nej. Det är så tråkigt. Mycket roligare att spela musik. Jag håller med, jag tror att vi är rörande överens. För jag tror att vi också hade svarat det, om vi hade frågat varandra. Ja. Vi vill också bli rockarna. Ja, det är klart. Det är nice. Det är man vill bli. Men då så, tack så jättemycket för att ni kom hit och hoppas. Tack själva. Och just det, ja, och vad är det vi ska få höra nu? Ska vi fråga. Låt som heter Again, och den är lite lugnare och så, men vi tänkte den är väl ett bra avslut. Den är sellout. Vi gjorde den för något måste sälja. Ja, visst. Det blir perfekt. Den går rätt bra på Spotify med, så att det funkar ju. Mm. Att den är bra. Kul. Då lyssnar vi på den. Tack så mycket. Yes, so. Tack så mycket. Hej då. Different paths.
we said goodbye. But here I am again, begging you to come back. You. I did not intentionally try to confuse you. You were the last person I thought would hurt me. Just leave me be. There is no one that can save me. Ignoring the truth about us too. Is it really so hard to say that I love you? You were my angel. And so I'm now. We're still not together somehow. Sportlov och vi kan ju inte få nog av snö. Nej. Så vad är det som ska hända idag med snön, Mattias? Ja, idag ska vi prova ett klassiskt färdmedel i backarna. Vi får se om det går med de här 1000 hål i nackarna. Vem vet? Över till sportstudion. Välkomna ska ni vara till Syndromets sportstudio. Vi står här på toppen av Klöverbacken och vad ska vi få uppleva idag? Ja, idag ska vi ha en riktig klassiker. Det är liksom forna tiders superåk om man vill göra någonting på sportlovet. Det är nämligen kälke. Riktig rejäl. Ja, den ser lite tung ut. Ja, det här är rejäla doningar, men jag gissar att den har sina fördelar också. Även känns som bob i vissa kretsar. Jag tänker, vad kommer den här vikten göra för åket, tror du? Jag tänker att det är liksom, ja, jag tror att gravitation är bra när man är i en backe, så att jag kommer att dra igång den ordentligt. Sen är de här, det är som de här medar, jag vill säga, det är ju guld. Det kommer att gå undan, tror jag, hoppas jag. Så man kan säga att kälke är lite av en materialsport? Det skulle jag säga. Absolut, definitivt. Den här har väl kanske inte, jag vet inte om man kan så här slipa upp med den. Det verkar ju farligt. Men ja, vi får se hur det går helt enkelt. Ja, det är, vi väntar med spänning på åket. Ja, visst. Kör vi.
Ja, det var ett härligt åk med kälken, Mattias. Hur kändes det? Ja, det är ju, om man vill ha hastighet så är ju kälken nummer ett. Det kan man ju säga. Fort känns det. Det går fort, snabbt som tusan. Mm, det var ett ganska långt åk. Ja, den här kan ju åka långt som helst. Man har ju kanske mer problem att få stopp på den snarare. Mm. Vad blir betyget? Ja, det är ju 5 solida snöflingor. Jag gillar ju hastighet och sådär. Så det här är ju helt rätt för mig. Kanske inte den bästa om man lite mer orolig och försiktig av sig. Den är inte helt lätt att styra heller, så att det är lite äventyr. Mm. Toppbetyg för kälken alltså. Ja, så är det.